Så ska jag visa ytterligare ett skaft här. Som ser ut så här. Jag håller den så som en penna. Ser du? Det jag ska visa nu med förra skaftet och det här nya större silverskaftet, så ser du återigen att det är två precis likadana spetsar. Det jag ska göra nu är att jag ska hålla den här emot tandköttet på samma sätt som jag gjort med de två tidigare. Och jag ska räkna till 2. Och du tittar i spegeln som ni har sagt. Får du böja huvudet lite mot. Får du böja mot spegeln där så håller jag. Okej. Men då är det jätteviktigt som jag sa. Lyssna på mig nu, Fanny. Det är jätteviktigt att du har händerna på magen. Därför att de här sakerna jag visar dig, de är lite spetsiga längst ut. Om du slår upp med handen så kanske jag tappar den här eller kommer på ett helt annat ställe än där salvan har legat. Och då kan jag ju gilla dig av misstag och det vill jag inte. Då gör vi så här. Då tränar vi på den här en gång till. Den kunde du. Titta i spegeln. Håller jag den mot tandköttet. 1 och 2. Bra. Lägger tillbaka salva. Så, titta i spegeln här tiden. Tittar vi på de här en gång till. 2 helt olika skaft, men spetsarna är precis likadana. Okej? Det kändes ingenting med den, det är vi överens om. Då tränar vi med den. Det är ingen skillnad. Och jag luras inte. Titta i spegeln får du se, det är viktigt. Och så håller jag mot. 1, 2. Bra. Jättebra att du lyssnar på vad jag säger. Så. Ska vi ta det här sista skaftet igen. Om du ser här så fattas det någonting. Det är som ett hårdrum. I den kan jag lägga en liten flaska som passar precis. Det blir som att lägga pussel nästan. När jag trycker på den här pinnen här lite hårt så sprutar det. Nu har vi alltså en spruta här. Därför kallas den spruta. Nu sprutar inte jag in de här dropparna. Utan som jag sa, jag kommer att lägga droppar i tandköttet på dig. Men vi börjar med att jag håller den, precis som jag håller de andra sakerna. Jag håller den mot tandköttet och räknar till 2 utan att trycka på den här pinnen. Så ingenting kommer att komma i tandköttet nu. Utan nu tränar vi en gång till. Titta i spegeln. Mot tandköttet bara. 1 och 2. Gick det bra? Då är vi alldeles strax klara, Fanny. Du har varit jätteduktig och gjort som jag har sagt. Det jag vill förklara för dig nu är att första droppen kan spänna lite grann. Och det är helt okej att säga aj. Men det är viktigt som jag sa att händerna ligger på magen. Så att jag kommer där salvan har varit. Jag kommer att lägga 5 droppar. Jag kommer att räkna till 5. Jag vill att du tittar i spegeln så att du ser vad jag gör. Och första droppen ska jag visa, som jag sa. Den kan spänna lite grann. Jag visar på kinden bara lite så här. Den kan spänna. Det är viktigt att du ligger still och de andra dropparna brukar kännas mindre. Så det här ska du få träna på. Det är det sista, sen är vi klara för idag. Okej? Bra. Då tar vi bort den där. Titta i spegeln hela tiden. Sen kan vi skölja med vatten och vi kan ta sugen där. Jätteduktig som ligger helt still. Då ska jag börja räkna där. 1. Går det bra? Jättebra. 2. 3. Om du ser på flaskan där, om jag vrider lite grann. Ser du på flaskan att det är en blå kork där? Den rör sig lite grann. 4. Det är allt efter dropparna åker in där. Och 5. Bra. Jätteduktig. Nu kommer jag ta ut den här sakta. Titta i spegeln för att se. Så. Tar vi ut den där. Jättefint. Känner du nu och ser du att det vart som en liten bula? Får låna ditt finger här. Känn för känna. Så kommer en liten droppe blod. Det blir som ett litet myggbett kanske. Det ungefär kan man jämföra. Så. Det du får träna på själv nu, det är att den här bedövningskänslan sitter i ett par timmar. Det smakar lite illa kan jag göra. Vi spolar med vatten och tar sugen här också.